Då ska vi räkna ut det här. Jag ser att jag har två potenser, samma bas. Och Då kan jag använda mig av den andra potenslagen. Då. Så jag får basen här, 6 upphöjt till den exponenten. Subtraherat med den exponenten. Så jag får 6, 5, 2 som blir minus 7. Sådär.